Historiebruk och källkritik är två stycken begrepp som ligger väldigt nära varandra. Källkritik handlar ju om att vi försöker värdera och ta reda på en källas reella värde. Det gör vi genom en rad olika principer. Vi tittar på källans närhet i tid. Vi tittar på om den är oberoende från andra parter. Vi ser om den har någon tendens till att förvränga sanningen. Eller om den helt enkelt uppenbarligen är förfalskad. Är källan äkta? Och genom det här försöker vi sen slutligen bilda oss en uppfattning om vad en källa kan säga oss och inte säga till oss. Men historiebruk, det handlar istället om att vi försöker ta reda på varför människor använder sig av historia på olika sätt. Och så försöker vi analysera det här. Och det finns en rad olika premisser och en rad olika former av historiebruk som vi kan nyttja. Den första formen som vi kan vända oss till, det är det vetenskapliga historiebruket. Vetenskapligt historiebruk, det är det som historiker använder sig av. Man försöker helt enkelt forska i om en företeelse, ta reda på vilka de bakomliggande orsakerna är och vad konsekvensen av handlingen blev och vem som var den ledande aktören och vad det sen kom att resultera i. Och det är det typiska vetenskapliga historiebruket som man använder i forskning, där man försöker vara så objektiv som möjligt och se på alla de olika faktorer som påverkar till exempel ett historiskt skeende. En annan form av historiebruk är det ideologiska historiebruket. Det här är någonting som används i politiken framför allt. I Sverige brukar politiker vara ganska flitiga med att hänvisa till folkhemmet. Återigen så kopplar sossar och sverigedemokrater och andra in och säger ja, men det svenska folkhemmet, det var si och det var så. Och då kopplar man an en tanke om hur någonting var utifrån ideologi. I Amerika är det än mer tydligt, där man till exempel från vänsterfalangen brukar prata om att ja, men vi i USA, vi är imperialister, vi kan inte hålla på det här sättet och inte intervenera i andra länder, att vi går in i till exempel Afghanistan och Irak och Vietnam och så vidare. Medan man på högerkanten säger nej, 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 vi är ju de som libererar, det vi är de som gör att människor får ett fritt samhälle att leva i. Vi är de som gör att demokratin frodas. Vi är inte imperialister. Vi har ingenting med olja att göra. Så det är exakt det man försöker göra när man använder ett ideologiskt sätt till historia. Man försöker påvisa att ens ideologiska ståndpunkt är den rätta utifrån den historia som man har haft. Från västvärlden så säger man ofta, aj, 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 titta på kommunisterna, de är dåliga, så kan vi inte ha det. Medan kommunisterna säger tvärtom, nej, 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 se på kapitalisterna, de har ju förstört, de har klassamhällen. Så här använder vi historia för att påvisa att det är ett samhälle som vi vill till genom att använda oss av historien. Genom att titta på det, de där felen har vi haft, det är hit vi ska. Man lyfter enbart nästan fram de bra grejer som man vill ha. Och lyfter fram de dåliga och trycker dem på motståndarsidan egentligen. Ett annat sätt är det politiskt pedagogiska historiebruket. Det utgår egentligen från att man försöker bilda en uppfattning utav att historia är på det ena eller på andra sättet. Och det är ofta så att man försöker trycka in gammal historia och likna det med dagens situation. Väldigt vanligt är att man stoppar in Hitler och nazismen i dagsbilder och säger till exempel i USA när Barack Obama sökte till att bli president 2010 så hade en Tea Party-rörelse för de konservativa där man svartmålade Barack Obama och ritade en Hitler-mustasch på honom i hopp om att bilda ett förakt gentemot honom och se att oj oj oj, den där killen, han är som Hitler, det är lika illa. Och det här är ju ett sätt att svartmåla historia. Man kopplar in någonting från tidigare och försöker sätta in det i ett nutida sammanhang och göra en liknelse däremellan. Och det gör inte alltid att det blir helt bra. Det här är någonting som används väldigt ofta i politiken för att man ska försöka skapa en pedagogisk liknelse mellan hur någonting har varit i hur någonting är nu och säga det där ska vi inte ha. Ofta är man väldigt duktig på att säga det här är likheterna medan man aldrig någonsin säger det här är skillnaden, utan man påvisar bara likheterna och det är ju såklart en stor svaghet. Ni till exempel tittar ju nu på en film.
Ni kan ju konstatera att så fort man tittar på TV eller läser tidningar eller ser på film och det har några historiska inslag eller det klippet som vi ser här och nu, då är det ett kommersiellt eller ett ekonomiskt historiebruk. Det vill säga det är någon som tjänar pengar på det här. Varje gång ni tittar på ett YouTube-klipp så tjänar YouTube pengar. Det är ett form av ekonomiskt sätt att helt enkelt utnyttja historia i det här fallet. Inte alla klipp såklart, alla klipp på YouTube handlar inte om historia. Men så fort ni ser på någonting som handlar om historia så är det ett kommersiellt historiebruk man nyttjar helt enkelt. Man använder historia för att tjäna pengar på det. Folk tycker historia är kul. Man vill se på filmer, man vill läsa böcker, man vill göra massa saker som har med historia att göra och då tjänar man pengar på det. Och det kallar vi ett kommersiellt historiebruk. Men det finns också någonting som heter ett moraliskt historiebruk. Det handlar om att man försöker dra in gamla principer, sånt som man har försökt sopa under mattan och glömma bort, och så kopplar man in det i dagens värld och säger, aha, titta, det här gjorde vi dåligt. Så här kan vi inte hålla på. Nu måste vi skämmas. Så här kan det inte vara. I Sverige till exempel gjorde man tvångssteriliseringar från 1934 till 1970-tal i Sverige. Och det här var något som man uppdagade på 1990-talet genom en hel del debatter. Och när det då kom till ytan så börjar man få ångest. Man börjar tänka, det här vi gjorde, det kanske inte var så jäkla bra, sist och slutligen. Samma sak med baltflyktingarna under andra världskriget. Massa människor flydde från Baltikum med båtar över till Sverige när Sovjetunionen invaderade Baltikum. Och från svenska sidan var man väldigt rädd för att Sovjetunionen skulle göra några politiska påtryckningar och i värsta fall också attackera Sverige. Så man skickade tillbaka alla de människorna och sa att nej, vi vill inte ha er. Ni löste det här själva. Det här är ert bestyr. Och det här har man ju också haft en del ångest för i efterhand och tänkt, okej, det vi gjorde där, det var kanske inte så jäkla bra. Så man använder helt enkelt historia som man skäms för, kopplar in den i nutid och säger okej, det här vi gjorde, det var inget bra, det ska vi inte göra igen. Det med förintelsen, nej, det var kanske inte det bästa vi har gjort. Istället så finns det också något som heter existentiellt historiebruk. Och det är något som många grupper försöker använda sig av för att egentligen legitimera och påvisa att vi är existentiella och existentiellt berättigande att vi ska få finnas kvar här och vara här. Ett typiskt sånt är folkmordet på armenierna som faktiskt Turkiet, dagens Turkiet då, gjorde i början av 1900-talet. Och det är någonting som har svetsat samman den här gruppen och säger att okej, vi är armenier. På samma vis gör judar också, eftersom man då hänvisar till det som är förintelsen och säger, ja men vi som judar är existentiellt berättigade att leva, vi som grupp har varit med om det här traumat, se oss, vi finns, och då använder man historia för att svetsa samman och känna en samhörighet. Sen finns det också det som är ett vad har vi till nu då? Vi har ett icke-historiebruk. Ett icke-historiebruk, det är precis tvärtom. Det är när vi inte använder historia alls. Det är när vi försöker skyffla bort grejerna som vi har ångest för. Skyffla bort alla de här sakerna som till exempel baltutlämningen och Vipeholmsexperimenten och sådana saker som man haft i Sverige som man kanske har lite ångest för och känner att det här var inte bra grejer. Och då försöker man låtsas som att syns inte, finns inte. Om jag inte pratar om det, då finns ju inte. Då har det inte hänt. En typisk sån här grej är i de afrikanska länderna idag. De flesta afrikanska länder så börjar man i skolan inte prata om historien förrän egentligen slutet av 1800-talet när imperialismen på riktigt börjar dra igång och man delar upp Afrika i en mängd olika länder. Och det beror på att alla de länder som finns idag i Afrika, de är ju dragna utifrån en karta. Man har en karta, man drar en massa linjer, raka streck som delar befolkningsgrupper och människor i olika länder, trots att man hör till samma befolkningsgrupp och samma etnicitet och samma språk, så blir man nu i olika länder. Och det här gör att man idag inte riktigt vågar prata om den historia som var innan, för att man är rädd för att det kommer dra igång krig och en hel del problem. Och därför försöker man låtsas som ingenting. Så i historien före imperialismen så pratar man ingenting om. Utan man börjar där imperialismen är. Så säger man, okej, det här var då. Och nu är vi självständiga. Och så här ser det ut nu. Och det är ju också ett problem. Eftersom man då
glömmer och lämnar bort en hel del av den politiska kartan och hur historien faktiskt har varit. Och det här är nu helt enkelt en rad olika sätt vi kan använda oss av historia. Så historiebruk, det är viktigt eftersom det säger oss egentligen hur och varför vi använder historia. Och det har betydelse för hur vi uppfattar världen. Makthavare är fruktansvärt duktiga på att försöka piska upp stämningar. Till exempel den konflikt vi hade på Balkan på 90-talet. Den berodde ju på att vi hade då alltså personer som aktivt försökte agitera. Man använde historia. Någonting som hände 700 år innan. Och så sa man så här. Ah, de här befolkningsgrupperna som låg här och här i det som är då idag. Eller då, forna Jugoslavien. Så sa man att de grannar som har annan etnicitet, annat språk, annan kulturen är oftast densamma, men annan tradition och kanske värderingar. De är inte våra vänner, de är våra fiender. Och vips, över ett år så lyckades man vända bilden och opinionen så att grannar som har levt sida vid sida i generationer mitt i allt var beredda att kallblodigt mörda varandra. På grund av då historia. Man försökte förvränga historien i syfte att göra något som passar in i sin egen folla. Samma sak med Adolf Hitler när han försökte skylla på judarna så att det var judarna som har förstört för oss. Det är judarna som har gjort att vi förlorade andra världskriget. Det är de som sålde ut oss i Versailles. Nu är det vår tur att göra revansch och vi måste bli av med de här kackelackorna. Och på det här viset så är historia farligt. Om makthavare har en möjlighet att använda historia i sina egna syften och förvränga den sanna bilden utav hur någonting är, så blir det problematiskt, speciellt om vi inte är källkritiska och förstår motiven bakom. Därför är det jätteviktigt att fundera över vilken form utav historiebruk och varför någon använder sig utav.